Grafen visar hur kostnaden till för tillverkning av golfbollar beror av antalet bollar som tillverkas. Hur stor är den fasta kostnaden? Det är en linjär funktion, så vår mall är hela tiden y är lika med kx och därmed m. I verkliga händelse, då pratar vi m som fasta kostnader och kx, nej, k som är rörliga kostnaden. Så det beror på hur mycket man tillverkar. Så fasta kostnaden är samma som m, och m hittar vi i y-axeln. Då har vi där. Så jag skriver f här. F i kronor. Så är det 5000 kronor. Och jag ska inte skriva f. Kanske ni kommer bli förvirrade sen när ni går till gymnasiet. Nu skriver bara fasta kostnaden. Fasta kostnaden. Okej. Okay. Hur mycket kostar det att tillverka 5000 bollar? Om vi ska titta på 5000 här. 1000, 2000, 3000, 4000. Här är det 5000, och vi ska gå där, och sen kommer vi här. Vad blir det? Emellan, och det blir 15000. Så här är vi 15000 kronor. Hur stor är den rörliga kostnaden per styck? Så vi måste titta vårt K-värde. Rörliga kostnaden är ju K. Så har vi. Vi ska titta hur många gånger vi går till vänster. Till höger denna gången. Inte vänster. Och det är 1000. Och sen hur många steg vi går upp. Så har vi 2000 är det. Så har vi 2. Så rörliga kostnaden skriver jag här. Rörliga kostnaden är 2 kronor per styck. Teckna en funktion för hur kostnaden y beror av antalet bollar. Så har vi y är lika med k som vi har sagt, det är ju 2. Multiplicera med x, och därmed m som vi har sagt är ju fasta kostnaden. Är ju m, jag skriver här, m är 5000. Och k är ju 2. Så har vi, och därmed 5000. Är det här proportionalitet? Nej. Varför det? Därför att m är inte lika med 0. För att bli proportionellt så skulle jag säga att så här, y är lika med kx, inget m. Men vi har ju n. Några kommer att skriva här på det här sättet, y är lika med 5000 och därmed 2x. Varför det? Därför att det är ju fasta kostnaden och därmed rörliga kostnaden. I verkliga händelser egentligen, men skriver ni som ni brukar göra, det är inga problem.